Hej Ragnar. Hej. Du har akkurat låtit och har skrivit om förhandlingsteknik eller samverkansteknik med Kjell Jensen. Vad dom det där? Men de stark väl. Det är alltid dom väl förhandling så det var nöjt ampo man kan få. Ja. Var det är några speciellt ampo som du säljer att det bruka eller lärda? Det som särskilt avhörst det var att det är så skyldvirer i en förhandling som man ganska vanligtvis inte kommer runt om och det säger att man kan dreja mer in i en förhandling som kan ha virer för båda parter som gör att en samlade förhandling kan bli mycket bättre för båda parter. Ja, hur så att du helt därför lätt att få ta sätta verk eller hur så vill låta en strategi för till nästa förhandling sen jag där. Det har väl så komma an på en pröva men det är att få måste ju hitta efter kvar parameter man kan dreja ut så blir det närmare att få en win-win situation vid förhandling. Ja, så för inte där gå ett nästa förhandling framöver. Tack för det. Tack för det gott skoj. Tack för det.